sitter jag tillsammans med Jan Wolfhagen, imitatör och magiker. Ja, hejsan. Hejsan. Erika. Jag skulle jättegärna vilja att du berättar hur du började en gång i tiden. Jaha, jag vet det precis. Jag har alltid stått på huvudet och gjort kullerbyttor sedan jag var liten. Sen jag kunde gå, tror jag säkert. Och skulle bli cirkusartist naturligtvis och allt det där som man drömmer om. När jag var 14 så fick jag en låda. Du vet den här klassiska trollerilådan. Det som var bra med den var att den var bra kvalitet. Och jag blev såld på den här grejen. Kommer du ihåg det första tricket du lärde dig? Ja, absolut. Då blev jag lurad själv. För det var en liten bägare där en kula skulle försvinna. Och jag begrep inte alls till sist. Så funkade det på något sätt. Jag inte hade koll och jag blev lurad själv. Alltså, du hade tappat kulan någonstans. Någonstans, var borta. Ja. Precis. Det här då med att faktiskt veta hur människan fungerar och tänker och lite grann det här psykologiska. Mm. Har du någonting sånt där som du skulle kunna visa mig? Ett väldigt enkelt sätt att visa det på. Till exempel, jag har en kortlycka. Ska jag bara visa hur jag kan styra ditt sätt att titta. Mm. För det är säkert att när jag tittar där så tittar du säkert där också. Eller hur? Ja. Tittar jag på dig så tittar du säkert på mig. Ja. Ja, det är så. Så jag slår ett par gånger här så kommer den här leken att försvinna då väldigt snabbt. Du ser en, två och tre. Ibland får man slå fyra gånger, ibland slår man fem och ibland försvinner pennan istället. Tänkte du på det? Nej. Nej. Titta här uppe, sitter där. Så vi gör det en gång till. Pang, nu är kortleken borta. Okej, okay, du, ja. Du vet vad du fattar. Du vet vad du fattar. Du fattar vad det handlar om. Imitatör, magiker, men du är föreläsare också. Då pratar jag om de här grejerna, precis hur vi kan styra vårt eget beteende. Hur jag kan påverka mig för att sända rätt signal för att må bra, och mår jag bra själv så smittar ju det. Det är ju så det funkar ju. Och det där är väldigt intressant. Så jag läser på väldigt mycket om hjärnan, om beteende och sådana saker. Jag skulle gå över på, lite grann på imitatören Wolfhagen. Mm. Vad är det för gubbar man får se då? Jag gör Magnus Härensam. Hejsan, hejsan, Magnus Härensam. Hejsan, jag till exempel. Han har ett jeppe i och så får den komma upp och ställa massa frågor och så. Mycket trevligt. Ja, Magnus Härensam. Skål, hejsan, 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 hejsan. Ja, till exempel. Ja, till exempel. Fint. Ja, och sen självfallet så har jag ett varumärke som heter Karl den 16 Gustav, konungen, som jag imiterar. Och det är självfallet en stor glädje att få närvara och komma till denna underbara del av Sverige, den välkända staden Göteborg. Nu när jag har så fint besök här hos mig, Ers Majestät Konungen, jag skulle jättegärna vilja veta hur långt du har hoppat i längdhopp. Jag har hoppat, om man tar Erika Johansson, som känner mycket väl, så om man halverar det två gånger, så är väl det mesta. 1,50 då ungefär blir det då. Ungefär. Ja, något sånt. Mm. Vi tackar för oss, Erik Johansson och Karl den 17 Wolfhagen.